Det finns idag över 1 miljard människor i världen som lever med någon form av funktionsnedsättning. 93 miljoner av dem är barn. Och de allra flesta lever i låg- och medelinkomstländer och har mycket begränsade möjligheter till utbildning. Ett av 3 barn med funktionsnedsättning går inte i grundskolan. Och situationen är ännu värre när det gäller utbildning högre upp i åldrarna. Undersökningar visar att det totalt är så många som 9 av 10 barn med funktionsnedsättning som inte får chansen att utbilda sig. Robert Öberg, Riksförbundets FUB. Alltså, det är så overkligt att det inte fungerar. Man tror inte att det är sant. Jag tycker att det är en självklarhet att alla barn ska ha rätt att gå till skolan. Det är en självklarhet att de ska få tillhöra ett sammanhang, att de ska få utbildning, att de ska få delaktiga i omvärlden och samhället. Eva Nilsson, Synskadades riksförbund. Det allra viktigaste för att få till stånd en förändring är att alla länders utbildningsministerier och regeringar bestämmer sig för att satsa 100% på barn med funktionshinder för att de ska få det de behöver i skolan. Alla barn i hela världen, oavsett om man har ett funktionshinder eller inte, har samma värde. Och därför ska man också ha exakt samma rättigheter och möjligheter. Text. Alla barn är lika värda. Öppna klassrummen för barn med funktionsnedsättningar.